Jag pratar ju strunt. Vadå, jag kommer inte äta en hel. Och så detta är min lugn. Okej? Okay? Välkomna tillbaka till ett D-Day med ännu en taste test-video. Idag så kommer jag testa lite saker utifrån det asiatiska cuisinet. Jag har lite blandade grejer här som jag tänkte jag skulle prova. Let's get started! Vi kan börja med det här. Jag vet inte riktigt. Det här är sweetened melon bar. Det här är då sötad melon och de känns väldigt, väldigt hårda. Vi får se om de är det. Så här ser de ut. De ser ut som små, jag vet inte, kristaller typ. Eller typ frostade isbitar. Men ja, vi provar den här helt enkelt. Det smakade ingen melon alls och jag vet inte ens vart den har tagit vägen. Det här är typ bara socker. Do not like it. Nästa grej är sådana här Carlen biscuit roll i chocolate flavor. Se hur den smakar. Kommer en liten silverpåse. Så här ser de ut. Ser ut som hundgodis typ. But here we go! De var jättegoda. Jag trodde de här skulle vara liksom kex rakt igenom, men det är typ chokladgojs inuti. De här kollom kan jag absolut rekommendera. De här är jättegoda. Okej. Nästa grej här är wheat crackers, alltså vetekex typ. Och de här är i barbecue smak. Jättesöt förpackning tycker jag. Men ja, vi ska testa för den här smaken. Så det står att det är noodlesnack. Så jag tror att det ska vara typ som nudlar. Alltså nudelpaket fast små typ snacksbitar. Åh, vad jättesöta! Så ser de ut. Jättesöta ju. Ser ut som ett litet nudelpaket. Fast ett mini nudelpaket. Men ja, vi ska testa det här. Detta är då barbecue flavor. Man kan väl lätt köpa flera. Jag vet inte om ni också tycker det här är gott, men ni vet den här vanliga nudelpaket man köper. Jag brukar gilla att krossa dem, hälla i kryddan och bara äta så råa utan att koka dem. Så gott. Detta smakar exakt som det. Yummy. Okej. Sen har jag såna här cupcake. Och det här är i smaken Coco Ubi. Och Ubi, för er som inte vet, är filippinskt. Eller det är en filippinsk dessert eller en filippinsk smak. Så ja, vi ska testa en sån här. Jättesöta ju. Och jag kommer nog inte äta en hel utan jag får lägga den till sidan sen. Men så ser de ut. Lila cupcakes. De luktar gott och de påminner mig så mycket om Filippinerna. Men det är nog kokosnöten som gör, kokosnötsdoften som gör det.
Men yes, vi testar den här nu då. Halleluja, halleluja. Åh, det var så god. Gillar ni kokosnöt? Så köp den här. Den här var svingod. Nom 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 nom. I really really liked it. On to the next one. On to the next one. On to the next one. Då har vi this kind of stuff. Och det här är en taiwanesisk. Alltså den är från Taiwan. Och detta är en dessert och är i smaken green tea nougat. Let's open it up. Jag älskar att de kommer så här individuellt förpackade. Visserligen så är det ju synd eftersom att det går åt väldigt mycket plast. Men jag tycker det är bra just ifall man inte tycker om det. Och man har öppnat det, så behöver det liksom inte bli gammalt att man kan ge det till någon som kanske hade tyckt om det mer. Men ja, nu ska jag öppna den här och så får ni se hur den ser ut. Det här är då fortfarande nougaten. Weird. Så ser den ut. Och det luktar faktiskt väldigt gott. Inga konstigheter. Men ja, vi testar. Nej, det var inte gott. Åh, det var inte alls gott. Green tea var inte alls god. Det fanns massa andra smaker som kanske säkert smakar mycket bättre. Men green tea skulle jag inte rekommendera. Okej, då har vi bara tre saker kvar. Då kommer vi hit här då till taro fish snack. Och detta är i smaken smoky salmon. Alltså typ rökt lax. Och det här är då torkad fisk. I think. Så att, jag älskar lax. Jag hoppas inte det här förstör mitt tycke för lax smak. Men yes, vi ska se. Jag ska ta några fler här. Så här ser de ut. Små typ, jag vet inte, jag ska se. Ja, torkad fast mjuk liksom. Men vi testar det här nu då. Det var inte så illa. Det smakar verkligen rökt lax. Det är typ konstig form. Alltså första tuggan är en väldigt artificiell, måste säga. Den smakar inte alls naturligt. Men tuggar man på det ett tag så smakar det faktiskt väldigt bra. Men jag skulle inte köpa om de här igen. Det skulle nog få mitt tycke för lax att försvinna. Och jag livnär mig på lax, så att nu får vi fixa någonting som tar bort den här smaken lite grann. Då har jag exakt samma som mina melon bar, fast det här är coconut. Och de är också sweetened, och jag hoppas att inte de bara smakar socker. I'm so afraid. Okej, så här ser den ut. Det ser ut som en coconutskiva, men med florsocker på typ. Så att yes, vi testar den här nu då. Mycket bättre.
Och så är det... Det är fortfarande väldigt, väldigt sött. Men det smakar i alla fall kokosnöt. That one I like. Jättetråkigt att inte den melonen smakar någon melon. För annars hade nog den också varit rätt god. Men men kokosnöten var jättegod. Jättegod. Då har vi den sista grejen här då. Och den heter äggnag. Detta är då cookies made with real fresh eggs. Och ja. Vi får helt enkelt se vad det här är för typ av hittepå. Jaha. Så här ser de ut i alla fall. De är platta och runda. Yes, nu ska vi testa de här då. Hoppas inte de smakar ägg. Men ja, då kör vi. Skål! Inget speciellt. De smakar inte ägg. De smakar bara kakor typ. Yummy. Yummy. Jag har 3 stycken favoriter. Först har vi de här. GGE. Som är de här nudelsnacksen. I barbecue smak. Love those. Sen har vi såklart kolon. Om du är lite sugen på choklad. Love these. Och såklart cupcake. Den här var också super super god. Den är lite torr, men annars var den sjukt god. Och ja, det var mina favoriter och det var den här taste test videon. Jag hoppas att ni tyckte det var en rolig video att kolla på och vi ses på torsdag igen. Hej då. Och just det, förresten. Är det så att ni kanske har förslag på vad jag ska testa härnäst, så får ni jättegärna kommentera och ge mig förslag för vad ni vill se mig testa. Och ja, då kan ni göra det här nere. Men ja, det var det jag tänkte säga. Okej, ha det bra. Hej då!